Idag hade jag tänkt att färga håret som ni såg i titeln. Så ni ska få hänga med mig idag när jag färgar mitt hår. Och jag har en väldigt rolig frilla nu. Det är för att jag har städat mitt rum, städat studion, städat toan och så. Och då har jag inte velat ha håret i vägen. Men jag ska färga mitt hår idag och jag ska färga det rött. Det har jag gjort en gång tidigare också. Det var förra året, ganska precis ett år sedan jag gjorde det nu. Och jag tyckte att jag passade bra i det och jag blev nöjd. Så jag hade tänkt att göra det igen. Jag har mina hårfärger här. Jag kommer använda mig av den här, vilket inte är en färg, utan det är väl kanske som en balsamfärg, en inpackning, mer så åt det hållet och inte en färg, så att det inte är permanent utan det går ju ut efter några tvättar. Men innan jag lägger i den här färgen så ska jag hoppa in i duschen, tvätta håret med shampoo, inte med balsam utan bara shampoo. Och så sen när mitt hår är blött och jag har tvättat det, för det ska vara rent tvättat hår, så ska jag sätta i färgen. Och sen så ska jag ha den ett tag och sådär. Men vi börjar med att jag måste hoppa in i duschen och blöta ner mitt hår och tvätta det. Så att det är rent och vi kan lägga i färgen sen. Nu har jag duschat och tvättat mitt hår. Och det är ganska bra fuktigt. Det är inte så här jätteblött att det rinner om det, men ganska perfekt. Och jag har på mig mina målarkläder ifall det kommer färg på, för då gör det inte så mycket eftersom att det är mina målarkläder. De har redan hur många fläckar som helst. Jag tänkte att vi ska ta bort mattan här ifall vi skulle spilla färg. Och så sätter jag ut en stol för min mamma ska hjälpa mig och lägga i färgen, för det är ganska svårt att göra på sig själv när man har så långt hår. Och så ser man ju inte på samma sätt om man lägger i den själv. Så hon ska hjälpa mig och sätta i färgen. Den färgen som jag använder är då detta, och som sagt det är ingen färg, utan jag skulle vilja säga att det är mer som åt balsamhållet eller åt en inpackning. Jag vet inte exakt vad det här är, men åt det hållet är det i alla fall, så att det kommer inte sitta i för alltid utan det kommer att gå ut efter ett tag. Och varför jag väljer att göra det just nu är för att nu är det vår och snart så kanske man kan bada i havet, för det är väl varmt här där vi bor redan. Och om jag hade gjort det här på vintern så hade jag inte badat lika mycket och då hade färgen suttit i väldigt, väldigt mycket längre. Och det är väldigt fint i början, men efter ett tag så kan det ju bli lite så här fläckigt och då är det inte lika fint längre. Så då brukar jag bara passa på att bada extra mycket på sommaren. Så att därför är det perfekt att göra på våren tycker jag. Nu är det färgningsdags. Börja med den som det inte är så mycket. Jag vet, de korkarna är jättesvåra att få av. Jag måste ha något att lägga det på. Ja, börja la uppe. Ja. Kommer det bli kallt? Ja, om det överhuvudtaget kommer något. Det här blir fint. Ser du? Nej, vänta, jag ska kolla. Jag ska bara ta fram kameran. Jag kan liksom inte vrida på mig så mycket. Oj, vad vackert. Vad målar du för något? En spindel? Det ser lite ut så. Åh, herregud. Tänk om mitt hår skulle bli den här röda, knallröda färgen. Okej, ni kan ju inte ens se. För det är så dåligt ljus, men vi gör så här. Jag filmar av här och så lägger jag in det. Alltså, det är verkligen knallrött. Ja, så rött kommer inte mitt hår bli, utan det kommer bli ganska mörkrött. Åh, mamma, jag har färg i örat. Vad äckligt. Du sprätter färg i hela örat. Hur ser det ut nu då? Oj, vad vacker jag är i pannan. Herregud. Det här kommer inte bli lätt att få bort. Ja, det blir lite spännande att se hur jag ska få bort det. Aj. Vad hårdhänt du är. Och jag har inte ens hårrum. Åh, vad kallt. Det är så tjockt hår. Så det känns som att jag har haft den här. Aj! Det känns som... Aj! Vad gör du? Det är min nagel. Alltså jag vet inte vad du gör, andra kan dra i mitt hår hur hårt som helst och jag känner det knappt, för alltså det är ju inte ont för jag har inte hårrum. Men vad du än gör så gör det skitont. Okej, nu är mitt hår
färdigfärgat. Visst är jag vacker. Vi sätter ner er här. Ska vi ta och kolla på det? Jag känner ju att mamma har lagt färg väldigt långt ner på min panna. Så det kommer bli ett projekt att få bort det. Men som tur är så slits ju färgen bort i ansiktet ganska så fort. Den lär väl vara borta efter några dagar helt. Men vi kan ta och kolla runt. Kollar vi bak. Jag har ingen aning om hur det ser ut bak. För det kan jag inte se. Men ni ser det. Herregud, det är tur att jag tog på min färgtröja i alla fall. Hela tröjan. Den är vacker nu. Väldigt vacker. Ja, nu ska jag i det här i kanske en timme. Egentligen så tror jag att det kanske står 10-20 minuter eller någonting. Jag vet inte vad det står på flaskan. 10 minuter tror mamma att det står. Men grejen är att jag har ju så pass guldblont, mörkblont hår att... Vad gör du? Att det fäster inte lika bra som i en som har väldigt, väldigt blont hår. Så därför kommer jag ha färgen väldigt länge i mitt hår för att det verkligen ska fästa. Och sen vet jag inte om det kommer bli fläckigt den här gången. Det kan hända att jag behöver göra det en gång till om typ 1-2 dagar. För att det kanske inte är... Alltså det kan vara lite fläckigt första gången. Det vet jag inte om det kommer bli, men det blev det förra gången. Och då behövde jag lägga i det 2 gånger. Så vi får se hur det blir den här gången. Och så får vi se om jag kommer behöva färga om det imorgon igen. Eller på söndag eller vad det blir. Men jag tror att jag ska sätta en plastpåse på huvudet för att håret inte ska torka med färgen i. Och så får jag väl vänta en timme och se hur det blir. Det här ska bli väldigt spännande i alla fall. För det är knallrött nu, men så här rött kommer det inte att bli. Det hoppas jag inte i alla fall, för det blev det inte sist. Nu ska vi se här, mitt hår åkte ner. Så det är ju väldigt tur att jag har den här tröjan på mig. Ska du gå förbi? Men jag behöver ta upp det här håret och så ska jag sätta en påse på huvudet. Åh, vad kladdigt. Fint, fint. Mamma, har du en tofs här nere? Va? En vanlig typ svart som du inte är rädd om. Som jag kan sätta här bak. Jag tror att jag kommer behöva sätta en tofs här. För påsen är ganska stor och jag har ganska litet huvud. Så annars kommer den bara åka av. Det här är vackert. Nu ser jag ut som en mattant. Sådär, vackert. En grön påse på huvudet. Röd färg i hela ansiktet. Röd färg på hela tröjan. Och en tofs här bak som fladdrar lite. Vackert, vackert och röda händer. Så nu får jag nog ta och tvätta av mina händer lite och försöka tvätta ansiktet innan det torkar in helt. Nu sitter jag ute. Det kanske har gått 10 minuter och det börjar faktiskt klia lite. Jag tror att det kan vara plastpåsen. Jag vet inte riktigt, men det små kliar lite känner jag. Jag hoppas att det inte är något dåligt, men jag skulle inte tro det heller. Jag är så taggad på hur det här ska bli. För jag har verkligen ingen aning. Det kan ju bli precis som förra gången. Men det kan ju också bli jättemycket mer färg. Eller så kanske det inte fastnar alls. För grejen är den att mitt hår är jättesvårt att färga eller använda en inpackning på. Eller vad man nu ska kalla det för. Jag vet inte riktigt varför, men det har alltid varit det. Även när jag var 10. Och då hade jag verkligen så här jätteblont hår. Nästan vitt hår. Och då färgade jag mitt hår brunt. Och även då fäste inte färgen så där jättebra, vet jag. Så det är ganska konstigt, men färgen brukar inte fästa på mig så där superbra. Men vi hoppas på att den gör det denna gången. Jag har ju färgat håret rosa och lila förut också. Så att jag har haft en del olika färger och jag tycker det är kul att variera lite ibland. Mitt i nu när jag håller på att färga håret så ska vi tydligen påskpynta. Vi som knappt ens firar påsk. Men vi skulle tydligen dra fram lite påskpynt. Och ja, här är ju lite saker som jag har gjort i videos. Såg jag. Vi ska se, vi ska bara plocka ur de här porslinsäggen först. Så, de här gjorde jag ju i påskvideos förra året tror jag, va? De är så söta. Och så har jag satt dem i en sån här. Jag ska visa sen. Vi måste bara få upp allt annat. Så här påskpallplattor. Här har vi någon sån här. Ja, och så en liten kyckling. Där. Söt. Så vi ska se om jag kan få upp det här nu då. Det här kanske inte var det snyggaste jag har gjort. Men
Ja, de står upp i alla fall, så jag hade tänkt att vi ska sätta den här. Och nu ser ni ju, kanske ni som kollar på mina påskvideos förra året, kanske känner igen att det är ju faktiskt de här jag gjorde förra året. Nu så har det gått faktiskt lite mer än en timme tror jag. Så det är dags att ta bort den här plastpåsen och det ska bli så skönt, för mitt hår är ju, eller mitt hår, men ja, mitt hår och mitt huvud är ju inte alls luftat. Det är väldigt, väldigt instängt när jag har en plastpåse på huvudet, och det är inte sådär jätteskönt, tycker jag inte. Nu ska vi se. Åh, vilken känsla. Åh, vilken skön känsla att dra bort påsen. Det känns som allt blod sprutas upp i huvudet. Fast jag har ju inte fått blodstopp för att jag har haft en plastpåse på huvudet. Men så här ser mitt hår ut nu i alla fall. Knallrött. Och jag hoppas att det har fäst någorlunda bra, eller ja, jag hoppas ju såklart att det har fäst väldigt bra. För nu är det dags för mig att hoppa in i duschen och skölja bort allt. Nu så har jag duschat och som ni ser så är jag fortfarande jätteröd här i pannan. Så jag tror att jag kommer få köra ansiktsmask idag. Och sen så kommer jag få försöka tvätta, verkligen tvätta bort det här. För jag brukar ju smörja mitt ansikte med olja innan jag färgar det. För då fastnar det inte så mycket i ansiktet som det gör om man inte har olja i ansiktet. Och jag glömde det såklart den här gången, så jag är jätteröd och hoppas på att det går bort snart, för så här vill man inte gå och se ut. Men det är fördelen med lugg. Jag har ju lugg, så att det kommer inte synas så mycket som det hade gjort om jag inte hade haft lugg. Men ja, jag tror att jag har fått ur all färg nu. Det var så extremt rött i början. Alltså hela duschen var knallröd över hela väggarna, över golvet. Alltså det såg ut som att det typ sprutade blod från mitt huvud. Det såg jättehemskt ut. Så här rött kan jag inte komma ihåg att det var förra gången. Vilket gör mig lite osäker på hur rött kommer det här egentligen vara den här gången. Men eftersom att det bara är en hårinpackning och inte en färgning, så antar jag att det inte bör bli så här extrem knallrött på mig, eftersom att jag är så guldblond, mörkblond och färger fäster inte jättebra i mitt hår faktiskt. Så jag skulle inte tro att det ser hemskt ut i alla fall, utan jag tror nog att det blev ganska bra. Men jag tror att det blev väldigt rött, men jag tycker vi tar och kikar på det. Alltså, kolla! Kolla min panna, den är hemsk alltså. Ja, jag kommer ju vara rödare här i längderna än uppe i hårbotten såklart. Så att det kommer inte se perfekt ut, men det gör mig ingenting, för jag är inte heller ute efter att det ska se perfekt ut. Hade jag varit det så hade jag väl gått till en frisör. Men jag är inte ute efter att det ska se perfekt ut, för jag tycker det är fint när det inte ser för perfekt ut. Men jag tycker det ser någorlunda bra ut än så länge, förutom min panna, den är ju hemsk. Ja, så här ser det ut bakifrån. Jag tror att det kommer se bra ut sen när håret har torkat, så jag återkommer sen när håret har torkat. Det kan nog ta ett tag, men det är verkligen jätterött. Nu sitter jag ute och mitt hår har torkat nästan helt, inte till 100%, men nästan. Så jag skulle vilja säga att man kan se slutresultatet, och jag är jättenöjd, för det är inte riktigt lika rött här uppe i hårbotten. Vilket jag tycker är ganska fint, för då ser det lite mer naturligt ut än om det skulle vara knallrött här uppe, precis som det är i topparna. Så jag är faktiskt väldigt, väldigt nöjd, och att det skiftar lite i min neutrala hårfärg. För vissa slingor har färgen inte fäst på. Jag tror att de mörkare, mer guldiga slingorna har inte färgen fastnat på riktigt. Och jag tycker att det är fint, för då ser det mer naturligt ut än om hela håret skulle vara knallrött. Så jag är jättenöjd. Jag är glad över att jag blev nöjd. Det hade inte varit så kul om jag inte hade blivit det. Men ja, så här ser det ut när jag har håret framme. Om vi tar och kollar. Oj. Så här ser det ut på baksidan. Ser ni hela håret? Jag hoppas att ni ser. Ja, jag är i alla fall nöjd, och jag hoppas att ni har gillat att hänga med när jag har färgat mitt hår. För nu har jag massa annat att göra, så jag hade tänkt att avsluta den här videon nu. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video, och glöm inte bort att sprida kärlek. Hejdå!